Hej! Halloj! Och välkomna. Idag ska vi då visa lite vapenvård. Vilket är Petters starka sida. Jaså, min expertis. Ja, men lite grann kan det. Man har jobbat lite grann med bössor. Ja. Vi ska då visa en enkel rengöring. Så som vi gör. Det är inte säkert det är rätt. Nej. Men det har funkat bra för oss och det är så vi jobbar. Någonting att utgå ifrån i alla fall. En riktlinje om vad som, hur vi rekommenderar eller hur vi gör i alla fall. Ja. Det är väldigt enkelt med att få ut fyrstycket. Solvent använder vi oss av Remington Brightball. Ett enkelt standard solvent. Jo, jajamensan. Löser kopparrester, blyrester och krutrester. Ja. Oerhört tacksamt att arbeta med i och med att det är på sprayburk. Inget sör med lappar och sånt där. Man rubbar. Mycket brukar du spruta i? Ungefär sådär. Hellre lite för mycket hellre än för lite. Hur länge, alltså man säger ska ligga och verka nu? Mm. Någon minut brukar låta det ligga i. Ja. Det här med att solventen skulle skada pipan om det ligger i för länge, jag köper inte riktigt den teorin. I och med att en stor pipa, den bör fixa ett rengöringsmedel. Men 1-5 minuter får det ligga i. Och sen har vi den här då. Ja. Som är en mässingsborste. På en tipptonstång. Kullagrad. Flexibel. Och i kolfiber. Alltså ett lite mjukare material än stålet. Så får du aldrig en skada i pipan. Det ser så fint. Jo visst. Kullagrarna i läskstången eller i handtaget för läskstången gör att när du trycker igenom läskstången så följer borsten och roterar den med räfflorna i pipan. Okej. Okay. Det är därför man pratar om att man är alltid bra att ha. Så du ska följa med räfflorna? Ja, jajamensan. Att den går längs med räfflorna. Och när man har gjort det där ett par gånger då? Då är det dags för nästa grej. Japp. Ett stycke jagg. Och linnelappar. Och sen kan man... Det är inte så att man har rengjort sönder en bössa. Ja, det händer aldrig. Nej. Det händer aldrig. Du kan inte putsa sönder ett vapen. Nej. En mässingsborste... det har någonting med fysik eller någonting att göra, men med hårdhetslära. Mässingen är väldigt, väldigt, väldigt mycket mjukare än vad stål är. Så att borsten här kommer aldrig kunna skada pipan. Du kan putsa på det du vill. Ja, det kan du göra. Om du skadar någonting så är det borsten som kommer få stryk. Ja. Inte stålpipan. Och då kör man då några lappar. Mm. Piston kommer ut ren och fin på andra sidan. Ja. Och det gör de ju oftast inte. Nej. Det tar ett tag. Ja. Sen brukar jag säga att får de helt vita, det är i princip omöjligt. Men de får ju inte vara dygnskitiga, de får inte vara helt svarta, de får inte vara gråa. Utan det ska börja gå i vita nyanser så att säga. Ja. När man då har gjort det här, så har vi då en vanlig vapenlåga här. Mm. Kör man den i efter då för att få lite... Jag brukar lägga i, jag brukar ta och spraya... lite ballistol eller en annan vapenolja på en linnelapp och så brukar jag trycka den linnelappen genom pipan. Ja. Sen brukar jag köra två torra linnelappar efteråt för att få bort överflödet av oljan. Okay. Och då kommer du ändå ha en tunn hinna olja som ligger kvar i pipan. Extra bra om man då ska ställa undan bössan och att den ska stå en längre period i vapenskåpet. Så. För då har du ett tunt lager vapenolja som skyddar mot rost som ligger i pipan. Ja. Och ballistolen kan du ju använda till allt. Han missfärgar ju inte trä eller nej. Något sånt eller skador för någonting. Nej, en jättetacksam olja. Så en blöt lapp. Ja. Och sen två torra. Ja, ungefär. Det brukar funka. Kör man bara en blöt lapp och så låter man det vara så, då har man så väldigt mycket olja i pipan. Då är risken när man ställer bössan uppåt, eller med mynningen uppåt, att det rinner neråt från mynningen och in i mekaniken och så. Är det nu en bra vapenolja så är det kanske inte det värsta som kan hända, men man har egentligen ingen glädje att ha för mycket olja i den. Sen har man ju läst mycket om det här med när du har rengjort ett vapen och skjuta några skott innan det börjar som det ska igen. Ja, och min erfarenhet säger att det finns ett visst mått av sanningen i det. Ja. Och det tror det hänger ihop mycket med oljan då. När du har olja som ligger i pipan så kulan kommer ju färdas lättare och du kommer minska friktionen i pipan. Så att första skotten brukar och kan få det iväg lite längre eller åt något håll mot motorinskjutningen. Ja. Så att jag vet... Allt är bra att provskjuta. Ja. Ja, inte efter en vanlig rengöring så. Alltså. Nej, men en grov. Jo, alltså, en ordentlig. Jo. Och jag brukar säga det att vet man med sig att man har nyligt gjort rent bössan om man ska
kolla in skjutningen, men skjut först 3 skott på kub bara för att, ja. Och sen kollar du. Ja. För då, då har du minimerat risken att du har något så kallade läskskott som ligger och spökar. Ja. Ja, men svårare så är det ju inte. Nej. På en ny bössa. På en ny bössa, precis. Jag är väldigt tacksam att jobba med. Sen har vi, nu är det här i kolfiber, men sen är det ju då om du har tre bössa. Mm. Då är det ju att tänka på träet också så du inte tar sprickor. Skafthål. Mm. Det är den stockhållaren som säljer absolut mest här i alla fall. Ja, jajamensan. Och sen har du med den här nya doserings... Jaha, så där. Den har faktiskt inte ens jag sett. Har du inga träbössor? Nej, faktiskt inte. Jag har en, men den använder jag aldrig. Då slipper jag det inte. Och det är väl något man kan tänka på också innan man stundar undan bössan. Jo, och tunna lager. Ja, så du inte får något torrsprickor. Och sen så har du även den här. Ja, just det. Då ska vi ta fram den här också. Ljuddämparpasta. Ja, och då kan vi bara köra lite snabbt om ljuddämparen, hur man gör rent dem också. Det är en ganska vanlig fråga vi får. De flesta ljuddämpare går att dela på något sätt. Oftast är det på mitten eller i flera sektioner. Och rekommendationen, om man nu ska hålla det enkelt och ändå göra det, så ta isär den så att du får isär delarna. Spraya i delarna med en krutlösande vapenolja, till exempel ballistol. Ja. Spraya ordentligt, vi gör det inte nu, det blir så grilligt. Men spraya ordentligt med en krutlösande olja. Låt det ligga i en stund. Och sen, bäst är om man har tillgång till tryckluft så man kan blåsa med tryckluft. Blåsa ut överflödig olja. Har man inte tryckluft så ja, men låt dem stå så att det försvinner ut och torka bort överflödet. Sätt ihop ljuddämparen igen. Skruva dit den på pipan. Och då använder man... Montagepasta. Ja, precis. Ja. Och det är för att den tål mycket mer värme än vad alla andra vanliga pasta gör. Ja. En olja funkar, men problemet med en olja är att det blir jättevarmt där fram. Och den kommer dunsta. Ja. Så därför vill vi ha en pasta. Men den här måste du kunna använda till kåkor och sånt också då? Absolut. Ja. Absolut. För de har inte ens att sitta fast ordentligt. Ja. Bra, det var väl en snabb genomgång. Mm. Sen har vi givetvis ja, efter varje gång man varit ute och blött så har du ju Ballsnake som är ett fantastiskt alternativ. Ja. Bara spraya lite olja och så köra igenom Ballsnake. Dra igenom den 3-4 gånger. Lätt om sig. Kan man kofferten till bössan eller i plastpåse i fickan. Och allt du behöver finns ju på vår onlinebutik eller i butiken. Mm. Så det är bara att kika in och vill ha hjälp med någonting så slå en signal eller skicka ett mejl så svarar jag på vad du behöver för oljor eller om det är något speciellt. Så hoppas jag att du har lärt oss någonting den här gången. Jo, jajamensan. Tack ska ni ha. Tack.